Ja, då är det dags för en ny sändning från Bovies TV. Den här härliga lördagen runt lunch befinner vi oss på Enskede IKs skitnajsa träningsanläggning. Strax söder om Stockholm. Det är dags för Bovies att möta Enskede IK, pojken 05. Det är den sista sankta match. Ni ser Enskede till höger bild med svarta matchtröjor, svarta shorts, röda strumpor. Vi hoppas på en välspelad match med bra fotboll från bägge lagen. Och som vi alltid ser. Inga svordomar, inga smycken. Domaren dömer, rock'n'roll, nu kör vi. Kom igen tjejer! Ta fram den, Nicole. Ta fram den. Ta fram den, Nicole, och skjut. Målvakt! Ta hit den. Vi har bara vända. Snabbar in i mitten där, Vendela. Bra Lea, bra lag. Sätt den framför Michel. På foten. Så ja. Ensam, vänd om Göran. Här är bra, hörna. Bra vända. Bra försök. Jag är lite slappare domar. Det hade kunnat funka. Mina. Bra boll, Mina! Det var hes. Det är toj på den spelet. Fickan, annars är kanonbra. Nu får ni inte släppa igenom den här mittbacken. Har vi. Bra. Kör. Vända, snacka! Jobb, Josef!
Där stoppar han. Det är bra tjejer. Bries gör 1-0. Efter 5,5 minut. Bra räddning. Bra! Bra räddning av Enskedes keeper. Go. Backa lite, Nicol, du har en spelare där. Akta fisken. Akta rygg. Killar, visa er på varandra. Nu är det.
In här kör som Mira mitt. Kör som back. Mira du med. Ja. Och mitt med vänder eller? Hittar vi position igen i skede? Nej man. Det är utspark tror jag. Inte utrullning. Go. Felbara tjejer, det ser fint. Och räddning i Anna Lenskedes målis. Jättebra Alexander, bra snack Jack. Vändela tidigare in på målvakt varje gång vi har skott, okej? Okay? Vi är lite sen. Ta fram, vända finns!
räddning igen av Enskede Målis. Jättebra. Akta fiskan. Hur vågar du ringa mitt under brinnande match? Är du från vattnet? Ja, Enskede. Nej. Jag har precis börjat. Det har gått 16 minuter. Jag ringer dig sen. Ja. Mina kom. Variant. Fem mot två. Bra hemjobb, Michel! Ja, det kom fint! Framåt, framåt, framåt! Framåt. Bra. Oh. Kast för Bo IS. Kom igen nu tjejer. Backa Kajsa, gå inte dit. Oh, vilken morräddning. Och igen. Ja, det har han. Ja, en riktigt bra målis. Bollen är vann. Kom igen, grabbar. Kom igen, gå, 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 gå.
Nej, det är synd. Bra tänkt. Adam. Ja, Oskar finns. Bra, Oskar. Har vi mitt kvar? Det är kvar. Ta det lugnt nu. Det är så vart. Oh! Ja, det är fint. Kör, kör, kör! Kom igen, jag har spån nu tjejer. Det står i fel vinkel. Lägg ner kör. Mira spelbar. Ta fram in i mitten, in i mitten. Mira spelbar. Bra, snyggt. Bort det. Oh, vad nära. Press. Ja. Ja, kör. Oh. Där satt den. Återigen, bra räddning av Enskedes målis. Dagens föreställning är 2x25 minuter, vilket gör att det återstår ungefär ett par minuter. Kör mig. Känns det? Press, press, press. Jag håller boll, jag håller boll. Ja. Bra, Kajsa. Klipp på, vi måste mötas han. Där satt den. Ja, det var väl i halvlekens sista skälvande minut. Var det där fyran eller? Det står 4-0 till Bojas. Hon kommer så där långt i skottläge. Gå på bortre då så att du kan få pass. Händer alltid på bortre. Snyggt Kajsa! Bra Nicole! Bort till Vemla! Kom igen, inte bort! Sådär, då är halvleken slut. Bra kämpat killar och tjejer.